Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Och i den här videon så blir det då en mysnattsprat nu. Oj, förlåt vad jag spottade. Nu ska jag snart ta en dusch. Ja, jag har inte gjort den, det är för det är för lördag natt nu just här. Det har precis blivit lördag. Yes, och det är en väldigt sen dusch. Jag ska ta en dusch bara för att jag ska snart klippa mig om några timmar. Ja, jag ska få ett nytt hår. Nytt hår vet jag inte, men jag ska vara nyklippt. Så här inför skolavslutningen. Ja. För det är ju snart sommarlov. Ja, men då får tacka för ni som har tittat på den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera, springa och dela som ni använder sig i. Nu ska jag gå och ta en dusch. Ja, så jag säger ha det bra. Hej då.